kände jag. Och så fick du betyg i uppförande? Det fick man också. Vad hade du då? Då hade jag, men jag uppförde mig bra, jag var en jättebra elev. Och stammade något okristligt, va? Jag stammade så mycket, va? Men hur länge gjorde du det? Hur länge jag stammade, det gör jag än idag. Gör du? Det märks jag. Men jag tror just det att man improviserar gör att man inte säger det ordet som är svårt. Mm. Som flit-tjej. Man har hela tiden sig själv som motståndare när det gäller stamningen. Man får tänka lite snabbare än du gör själv hela tiden. Det är kanske utvecklande, jag vet inte, men det är ett helvete att göra det. Men du har ju en väldig förmåga att du viker av och det kommer ett helt oväntat ord. Det är det. Eller en helt oväntad poäng framförallt. Mm. Så att man blir helt överraskad. Ja, men jag blir överraskad själv. Oj, vad konstigt. Han har en otrolig svada när han snackar. Att han då kom ut som stammare, alltså det var... Och då föll alla bitar på plats, då har han liksom... övat in det här beteendet för att inte fastna och stamma och... Jag blev faktiskt tagen liksom. Men du, när du var liten... Ja, det var det jag tänkte. Hur påverkade det dig att du stammade när du var liten? Fruktansvärt. Alltså, engelskan... Jag är så dålig på engelska. För att på engelska så var man tvungen att läsa då en liten bit. Mrs. Bill. Och så tänkte jag så här, då får jag göra något roligt istället. Då ställer jag mig på pruttar eller någonting istället för att slippa att läsa. Och vad som helst. Då är Peter direkt, jag har alltid, är det någon som förstör, då är det, går du ut med en gång. Och det var ju bättre det att vara den här buskillen än att sitta där och hacka sig igenom en engelska text. Men det var aldrig någon lärare som sådär försökte ta reda på varför du var som du var? Nej, det var ingen. Alltså det där var... Det var bara att skälla liksom. Ja, men, och det var så alla... Det var ingen som sa liksom, Peter du stammar, vi vet det. Jag är helt tagen faktiskt. Mm. Jag tror alla vi på ett eller annat sätt har flytt i humor. För här har man sin comfort zone. Det är här man är trygg. Men Peter, var träffar...